Tjena, då har kanarensisen lekt. Det är ju ingen jättelik kaka de har lagt, men ja, de har i alla fall lyckats få till några korn. Där är honan och det där är hanen. Coolt, då vet man att det funkar i alla fall. Vad det här ska bli, det får vi se. Men det kanske blir fler gånger. I så fall så ska jag nog vara lite mer förberedd och ha igång en liten burk med med ett litet skumfilter och sen ta över stenen dit istället, kläcka rommen där. Men nu har jag inte det igång och jag känner inte för att panikdra igång någonting heller. Menar det här, det är så pass lite så det är ju frågan. Jag tror inte det kommer klara sig så länge. Vi får se. Nu ska jag inte störa dem mer. Vi hörs. Ha det bra. Hej.